Nu har jag testat den härliga krabaten som heter OBS-Bot Tiny 2 och alltså är en webbkamera. Men inte vilken webbkamera som helst. Den kostar 5000 spänn eller precis under. Jag tror att det kostar 4890 i de svenska butiker som har börjat sälja den. Och det är väldigt mycket pengar för en webbkamera bara så här. De flesta ligger runt en tusenlapp kanske eller under till och med. Så vad är det då man får för de här pengarna? Jo, man får till att börja med väldigt bra bildkvalitet. Den filmar i 4K med en stor CMOS-sensor som har en upplösning på hela 50 megapixlar. Men som den då nedsamplar till 4K-upplösning. Den kan däremot inte filma i 4K i 60 Hz. Men allting är ju faktiskt inte fråga om upplösning och frekvens. Utan bildkvalitet gör väldigt mycket. Den har fantastisk dynamik och skärpa den här lilla kameran. Färghantering, ljushantering, autofokus och så vidare är absolut av toppkvalitet. Och vill du filma i 60 Hz så får du gå ner till 1440p-upplösning. Och det är ganska bra det också. Men det som gör den här intressant är ju egentligen inte just bildkvaliteten. Den är bra. Fattas bara när den kostar så himla mycket. Utan det är ju den här gimbalupphängningen som gör den riktigt häftig. Den har rörlighet i sidled så här och även i höjdled. Och styrs då automatiskt motoriserat med hjälp av AI. Det är så, nämligen så att den kan följa dig när du går omkring i rummet. Om du tycker det är lite tråkigt att sitta ner och ha videomöte kan du resa dig upp och vanka runt fram och tillbaka. Och kameran följer snällt med och siktar åt det hållet som du är. Och tillsammans med två riktigt bra inbyggda mikrofoner så ger det dig en frihet att röra dig mycket mer i rummet när du har ett videomöte eller streamar eller spelar in en vlogg eller vad du nu kan tänkas göra. Det blir lite grann som en personlig liten kameraman i en hemmastudio som siktar in sig på var du är någonstans. Riktigt proffsigt faktiskt. Så här låter det när man pratar rakt ut ingenting utan extra mikrofon utan bara använder de två inbyggda mikrofonerna i webbkameran. Och så här ser det ut när jag rör på mig. Den följer med fram och tillbaka när jag har aktiverat automatisk AI-styrd tracking. Om det är så att det är fler personer i rummet så kan också kontrollera zoomen så att den får in en lagom inramning på de som pratar och sitter i till exempel runt ett konferensbord. Och om jag sätter mig ner så här så hänger också med ner och så säger jag zoom in further. Zoom in closer snarare. Zoom in closer. Så där ja. En intressant funktion med Osbot Tiny 2 är att den är röststyrd. Som jag säger Hi Tiny, så vaknar den. Och så säger jag Go to sleep Tiny, så slocknar den. Finns det lite andra röststyrningsfunktioner också som att aktivera automatisk tracking av dig med ansiktsigenkänning som är AI-baserad. Och även kunna zooma in och ut. Jag kan också om jag vill få mer manuell kontroll över spårningen med hjälp av inställningar i programmet OBS Bot Webcam. Här kan jag ställa in sånt som olika hastighet på spårningen om jag ska spåra överhuvudtaget eller stänga av det. Jag kan också välja vad jag ska spåra för någonting. Upper body så är det halva mig ungefär så. Lower body. Vet inte varför jag skulle spåra men jag kan. Jag kan även spåra mig som headless. Bara den biten. Vad riktigt poängen med det vet jag inte riktigt, men det går att göra. Det är lite kul. Sen kan jag givetvis också styra gimbalen helt manuellt. På det här sättet. Sen finns det några AI-baserade lägen här. Ett till exempel som heter Desk Mode som tiltar ner kameran. Och får den upp och ner, spegelvänd. Så att här kan du då sitta till exempel och skriva någonting och rita och visa för de du håller ditt föredrag för liknande. Ett whiteboardläge som är intressant om du har en bra whiteboard och liknande och en fjärrkontroll som jag inte har. Ska vi se om vi får upp den till normal tracking igen. Sådär. För då finns det en fjärrkontroll som man då med en liten laserpekare kan styra en whiteboard med på ett intressant sätt. Och sen har vi även den här som heter Hand som är intressant. Aktiverar jag den så kan jag styra med min hand istället för med ansiktet. Om jag vill peka på någonting där borta till exempel. Så kvaliteten är skyhög, möjligheterna många, användarvänligheten också, den är topp. Så
Vad finns att klaga på? Inte så mycket förutom priset. Men å andra sidan smakar det så kostar det, och tar du ditt videomöte och ditt strömmande och ditt vloggande på absoluta allvar så är det bra med bra utrustning, och det här är bra, väldigt bra utrustning. Tiny 2.